Du har valt att ta med lagkaptenen Andreas Granqvist trots att han knappt har spelat senaste dryga året. Vilken betydelse har han i ditt landslag? Är den på? Ja, den är på. Jag vill börja med att förtydliga kanske ett steg till jämfört med vad jag gjorde inledningsvis här då. Att hade jag tagit ut 23 spelare så hade Granen inte varit med. Utifrån det perspektivet. Med 26 spelare, de här tre sista, så är det ju spelare som jag vill ska vara standby och kanske inte kommer få spela så mycket, men ändå kunna hålla upp energin och bidra i gruppen, och inte minst med tanke på bubbellivet. Och tittar jag på det så kan jag inte hitta någon bättre än Andreas Granqvist som kan göra det. Så utifrån mitt perspektiv så är det ett fullständigt självklart val att ta med Granen i den rollen han ska ha här. Han kommer peppa och stötta och pusha och finnas med och se till att ta ansvar både på och utanför planen. På det sätt som han gjort som spelare och lagkapten i alla klubbar han har varit i innan. Och att han då inte är en av de fyra som är närmast att spela. Så utifrån att jag fick ta 26 så öppnade den möjligheten. Och då känner jag att vår gruppdynamik blir ännu bättre.